Okej, innan den här videon drar igång på riktigt så vill jag bara snabbt dra en disclaimer och säga att det här jag har tänkt på att göra nu i kanske 5-6 år. Att jag vill fylla läpparna, för jag har haft komplex över dem länge. Alltså jag vill inte uppmana till någon slags kroppshäst eller så här, någon slags ideal eller någonting med den här videon. Jag tänkte egentligen inte ens vlogga idag, och sen så har alla mina kompisar sagt att jag ska vlogga. Och att folk inte borde ta illa upp av det. Men jag vet att, alltså att det kanske hade varit... att det kan vara triggade för någon. Det blir som att man säger mot sig själv lite, men... jag vill verkligen inte att någon ska få ångest av den här videon. Eller att någon ska få något slags där kroppshetsiga tankar. Eller något. Alltså vi lever ju i en skev värld. Och precis som ni så är jag också ett offer för den här kroppshetsen som finns. Jag vet inte vad jag ska säga. Men jag hoppas verkligen att ni tar den här videon rätt. För det minst jag vill är verkligen att uppmana någon annan till något dåligt. Nu börjar videon. Hej på allihopa, välkommen till dagens vlogg. Idag så är det torsdag den 25 oktober, klockan är 12.26. Och jag ska iväg till skolan nu. Jag missade första två lektionerna och nu ska jag dit i alla fall. Idag så är det ingen vanlig dag, det är därför jag vloggar idag. Just för att jag ska växa mina läppar idag. Jag har fyllt i dem med någon rosa färg här, så ska jag se hur de ser ut. För annars om man ligger, om man sminkar sig och lägger lite foundation eller BB-cream på läpparna, så blir de ännu ljusare och syns ännu sämre. Så därför lagar jag en liten läppfärg på, för att man enkelt ska se hur mina läppar ser ut nu före jag ska då fylla dem. Och jag vet inte än hur mycket jag ska fylla dem med. Jag har inte varit på någon konstellation eller någonting, så jag hoppas att det går bra. Jag är fett nervös, helt ärligt. Jag har tydligen 16:30, så jag kommer inte åka direkt från skolan sen in dit. Men det blir nog spännande. Nu har jag världens sämsta hy just nu, men jag kan visa före. Så här. Alltså när jag ligger. Jag har kinn överläppen. Så att vi får se, det blir spännande. Jag ska göra på Formavita Södermalm, så att det blir grymt. Okej, så nu har jag gått ett tag, jag har varit i skolan, skrivit prov. Och nu är jag typ Sissi. Hur känns jag? Känns jag annorlunda? Känns jag lite nervös? Hon är jättenervös. Hon är jättevirrig. Vi är här. Emmy är som vanligt lite sen. Har du, vad tycker du? Vad känner du? Har du några förhoppningar? Att du ska tänka positivt, alltså se det här. För alltså jag tror det blir mycket värre om du får typ panik. Här har vi, och vi såg lite före i morse, men här har vi en liten före då. Nu kör vi! Åh gud! Jag tror att det kommer gå jättebra. Jag hoppas bara att du kan slappna av. Ja, och konsumera alkohol på lördag. Ja, då blir det halloweenfest med den här primadonnan. Nej men jag vet inte ens vad som gäller. Alltså jag vet inte, kommer jag äta middag ikväll? Får man dricka alkohol om två? Det är helt sjukt att du inte har sökt upp till det. Men jag gör aldrig det. Alltså jag har så, alltså jag orkar typ aldrig göra research. Jag går ju hit att min kompis var här. Jag går ju inte hit för att jag har hittat, eller jag har ju hört bra om den här salongen. Mm. Men vet du vad jag drömde? Jag drömde att några andra skulle göra. Mm. Och så är de värsta listan på bra och dåliga ställen. Och då hamnade den här på ett dåligt ställe. Och jag bara nej, jag bara vaknade upp så helt med magen. Jag har verkligen inte tänkt på det här länge. Men nu går vi in, jag var faktiskt stressa annars. Okej, avtalet är påskrivet. Vi kan inte prata i en liten. Men också typ att de är så. Nu blir det väldigt mycket att vi bara de två här försvinner. Förstår du? Mm. Att det går in lite här liksom. Mm. Jag har alltid haft samma problem också. Men vi kan försöka. För jag rekommenderar alltid att börja sakta. Men säkert om du tar en halv milliliter idag. Mm. Och sen kanske om några månader en halv milliliter igen. Istället för att bara smaka in en hel. Ja, det känner jag också. Ja, så det blir, jag tror det blir bra. Mm. Ja. Hur du alltid mår till och sådär? Man får, min kompis var hos dig. Ja, vad roligt. Men man får liksom... man brukar bli bedövad ganska snabbt. Mm. Om du får det i munnen, det gör ingenting. Det, bara, det blir bara lite bedövad som jag också. Nu känner jag mig tappad här. Ja, hon kan ju inte prata, för då får hon ju det här i munnen. Mhm. Förbered dig för studenten. Ja. Hon kör typ ut, är det redan? Ja, jag vet. Ofta så brukar man tänka att de redan är redan. Känner du hans sprutor?
Mm-mm. De brukar inte kunna. Alltså de känns redan gjorda. Mm. Jaha. Mm-hmm. Jag som inte ens kan se en sån där på video. Det var ju typ ondas med jävla. Ja, gör det där. Det sticks ju med alkohol. Mm. Härifrån ser man ju mycket skillnad. Okej, nu är jag färdig. Real nice. Oj, va. Men kolla, man ser ju vis, men nu ser de till och med större ut här. Ja, och sen kommer vi spela upp ännu mer till imorgon. Åh gud. Fick även den här lappen där punkt 2 är var måttlig med alkohol. Halloweenfest på lördag med de här två då. Perfekt. Vi kommer inte hålla det här. Jag försöker inte snöja. Nej, det är skoja bara. Ja, det kanske är bra för mig att ha den här. Det är också att träna försöka två dygn. Jag tänkte träna idag och imorgon. Min tunnelbana, min tåg gick om 3 minuter och hennes kom en halvtimme. Så jag är snäll och väntar kvar med denna donna. Ja. Kommit hela vägen från Båstad hit för att följa med dig. Jag kräver det. Det är sant. Väntade i stan typ 4 timmar, 3 timmar på mig också. Och mina kompisar intervjuade Justina Olsson. Jag missade det. Ja, lyssna. Ska vi ge en shoutout till din podd? Det kan jag ändå bjuda på som ett tack. Jag lyssnade faktiskt på ett avsnitt på väg hit. Ja, tycker du var bra? Ja. Då fattar jag inte vad du är med alla avsnitt, alltså när ska jag vet, du... men nu kommer det 2 avsnitt utan mig istället. Okej, okay, så det är så här. Nej, jag skojar inte, gud, det är som jag skojar bara Matilda, jag vet inte, kolla på det. Emmy och hennes två fina kompisar, varav en kollar på den här videon. Shoutout till dig Matilda, för mina fria nya läppar. Har en podd som heter Selfmade podden. Och vad heter Selfmade? Okej, och vad gör ni i den podden? Ja, vi intervjuar grymma kvinnliga entreprenörer. Så nästa avsnitt är jag med, så watch out. Och Selfmade måste jag skriva, men det stavas M-A-I-D, inte som det ska stavas. För det betyder tjej. Ja, det spelar på tjejer. Första avsnittet är med Lisa Ankerman, andra avsnittet är Annie, jag har inte koll på vem det är. Tredje avsnittet är Kristin Edblad och nästa avsnitt är Justine Olsson. Ja, det är så på allihopa faktiskt. Mm. Men alltså, Emma, du har ju redan sina läppisar. Nej, jag ska lyssna på din podd på väg när jag gav tåget med Sissi faktiskt. Ja, när du var på tåget pratade jag med henne om att få läpparna. Alltså om hon är tjej. Ja, det kan man göra, men ni är så unga. Fast en pappa är inte helt high på det. Min pappa, nej. Du sa att det var 2 för 1, han är väl livrätt, stackat! Ja. Pappa Nordgren blev helt oss. Åh nej, jag får inte göra överdrivna grimaser, så jag måste vara så här. Åh, oh. Nu ser jag vem verkar gilla. När du är såhär still, du håller ju aldrig käften. Jag känner mig lite som en brat, men jag känner inte att jag har så här förlorat min värdighet typ, men... Men kolla, det jag vill göra, mina läppar är så skrynkliga, även om de typ lika stora. Nu är dina såhär, slätisar. Juicy. Juicy, men för nu är de helt såhär moisturized också, så nu ser de ännu... De ser lite bråsa ut nu. Ah, ja. Vi ska chilla här vid medis en halvtimme nu på grund av att den här jäveln bor på landet. Ja, yeah, perfekt. Okej, vi hittade ett litet thai-ställe här på Kungsgatan. Vi har råkat ta stark mat. Mm, jag beställde utan chili. Och då sa Emma att jag var en bebis. Och sen beställde hon själv mer chili och klagade på det. Mums. Jag lever ju healthy life. Vad tycker du om det här? Jo, vad tycker du om det här? Det är inte ens varit Halloween alltså. Jag tycker inte att det är nice, alltså vi har de halloween-muffisarna typ. Inga. Strax går våra tåg åt separata håll, men först ska hon prova clean drink, passion, koffeinfri. Alltså den här eftersmaken. Oj gumman. Jag aldrig provat. Det smakar så mycket sötningsmedel, känner inte du det? Jo, det är det i början. Smaken var god och sen smakar sötningsmedel. Jag har bara provat en koffein i, ja. Men de smakar väl likadant, eller? Sen nu efter smaken. Ja. Det är så här, kletar sig fast i käften.
Därför jag gillar Nocco mer. Men jag fattar ändå vad du menar. Jag gillar inte den där mer. Nocco smakar exakt. Men Nocco smakar värre. Nej. Nej. Så nu är man från stan. Jag vill lämna för vloggen. Jag tog ut en tofs och därför är mig själv. Imorgon har jag halloweenfest i skolan. Halloweenfest? Mm. Alltså vi har från 8:45 till klockan 1. Oj, dagsfylla. Alltså det är inte så omfest som Michelle brukar gå på. Utan du sa ju fest, det är ju inte fest om man är i skolan. Eller? Jo men de sa halloweenfest. Mm. De sa såhär, alltså det är ingen skola. Vi ska klä ut oss. Mila vann förra året bäst utklädd, hon ska vinna. Ska jag visa bild på hur jag såg ut förra året? Ja. Jag antar att jag kommer få så här flashback snart, men... Oh yes. Kolla tjejen. Det var ett år sedan var liten jag såg ut. Okej då. Ja, märkte ingenting. Jag är i alla fall hemma nu. Och det känns faktiskt fett bra. Min underläpp är väldigt mycket mindre. Min överläpp är väldigt mycket mindre än min underläpp i proportion. Till varandra liksom. Och hon fyllde på väldigt mycket över. Jag hade 0,5. För jag kan ge lite info nu. Jag har 0,5. Jag gjorde hos Fanny på form av vita. Det kostade 2690 kronor. Och för att vara rätt själva medlet. Eller själva fyllnaden liksom. Men hon la liksom... I själva kanterna. Så här är det mer utfylld. Och gud vad ofräscha händer jag har. Så här är det mer utfylld. Oh my god. Så här är oh my god, vad ska jag göra? Så här liksom är det lite mer utfyllt. Innan så gick det liksom bara upp så. Men sen, de här så delarna gick så mycket neråt. Nu ser man ändå slutkanten liksom. Det gjorde man inte innan. Och sen så la hon. Man ser till och med några av sticken. Men hon la några... Lite här också. Så nu är det liksom. Det, alltså, just det också. Jag vågar inte liksom knugga läpparna så. Så jag är liksom. Så tillbaka om jag ska återfukta dem lite. Men så som faller ut nu. Så att jag är fett nöjd. Min överläpp är liksom. Typ som underläppen. Fast underläppen är lite större. Men. Här har ni fått the look och mer ler. Så ser jag lite mer överläppen än det jag ville. Och det är faktiskt fett nu. Det såg lite mycket ut förut när jag gick ut från salongen. Men det var för läpparna liksom var så rosa och glansiga och allting. En min barndomskompis Vendela skrev faktiskt med någon som pratade story. Jag bara, men gud, har du gjort dem glansigare eller vad har du för ingrepp? Jag bara, men gud, jag har gjort dem fylligare. Inte glansigare, inte det fanns ens. Men ja, jag är fett nöjd. Och ni får veta när jag kommenterar om ni har några... om någon frågar om det så kan jag svara på den här videon. Eller kanske till och med en egen video om det. Nu ska jag lägga mig och plugga lite psykologi för att jag har prov imorgon. Men superkul att det har gjort. Det gjorde faktiskt väldigt mycket mindre ut när jag trodde. Alltså för att jag är ändå rätt spruträdd. Men hon la bedövning och sen så lite stick. Det gjorde fett ont här precis mellan liksom. Alltså mitt i armenvågen och så är det lite ont här också. Men annars var det alltså väldigt hanterbart. Och alltså det gick skitbra. Jag är faktiskt väldigt nöjd. Min kopp är till video. Så hörs nästa. Mamma kom in på mitt rum och sa. Var har du varit idag? Jag bara, jag har varit i stan. Hon bara ut bus. Och så liksom ut efter ett tag. Att jag hade ut läpparna för att jag tog upp lite med läpparna tydligen. Och sen, vad tycker du då? Jag tycker faktiskt att det blir väldigt fint. Det ser bra ut. Det ser bara naturligt ut faktiskt. Skulle du också vilja göra själv? Mm. Kanske 5,0. Milliliter. Ja, det är typ det. Då kommer du se ut som så stereotypiska. Men jag kände det när jag gick ut. Jag kände mig lite som en bimbo som hade förstört mitt värde typ, när jag gick ut därifrån. Men nu känns det bra. Puss, puss. Ja. Nu ska jag fortsätta att plugga. Ni som har läst psykologi 1 kanske känner igen. Gud, nu är det inte ens fokus. Detet, jaget och överjaget. Kommentera down below vilket perspektiv detta är. Ciao.